Excuse me, everybody. Attention! Oh. I thought about everybody who's come. Du kan prata på svenska, det är ju inget problem. Oj, jag kan there's more people here who don't understand okay. Yes, I mean, I will interrupt you if I just don't understand you. Yeah, that's you can right. Also, Nina doesn't speak Swedish. I thought we would have a little bit of a meeting about what we should do. So, I thought we could sit in the sun, but it disappeared now, but I think we can sit somewhere. Where do you want to... We can sit over... Yeah, it's looking for somebody that's happy to be here now. Maybe here. Well, you have to nice them. Maybe behind the green tent is quite a nice big that's also green good area. Idea. So, bring your stuff and we'll go and sit over there. All right. Oh. Have a chat thing. About what we're going to do and all that kind of stuff. Grab a banana. Take the fruit with you. Take the whole bowl. Take the whole bowl. Står för nära en. Tack så mycket. Ha? Jo, alltså det här är det roligaste. Den är verkligen svettad av att hur har du fått en pris? Har du köpt det? Ja. Istället för pris. Ja. Nej, det är inte varmt. De börjar bli små. Dante, jag kan hålla i det så kan du ta på dem då. Jag får inte handla i den här, men jag håller på. Jag har bara fått ner här bara. Vad fan? En minut. Lamporna brinner bara 170. Ja, det är liksom 70 grader mer än vad min hand kokar. Jag har lyckats innan. Ja, och idag. Eller imorgon. Det märks inte att det är någon annan. Det känns liksom såhär. Jag vill dräcka lite sand. Jag vill ha en liten bok.
Vi måste med på listan. Du, blåsa. Alla går ut. Okej. Även jag känner mig lite så fett.
Eller så har ni bara väldigt trevligt. Ja, jag vet. Det finns tre julingar, vi får se fem julingar. Helt. Food. Vi kan food. Det är väl värme. Ja, men det är tydligt. Det luktar krut. Nej. Vad har jag gjort med den skolan? Inte jag heller. Jag vet. Nu vill jag dansa. Var det? Det är manligt att dansa. Så kommer jag välja rätt här igen.
Ja, de har bara mött en vikelse till sova här eller något. Jag har inte bestämt. Cool. Åh, vad... Det är en meningen är man ska göra det som man gör vi ska inte ha vi häller ut den om inte har alltså jag kan titta på bilderna och sånt men jag får inte ta en bild. Var det värt att vänta och ta nästa buss? Sverige ska vara framför. Ska vara valsen ska ligga precis där. Man får en bra bärande jobblöslag med ett vanligt slag. Med ett vanligt europeiskt slag också. Ja. Jag var inte så bra i den. Jag vann bara mot den en enda gång. Och det var träningsmatch och gjorde lite större. Jag fick bara kraft. Ingen aning vad det innebär. Nej, jag förstår inte. Jag vet inte.